Jag är lite orolig för Emma. Hon sa så här till mig igår liksom, att man kan göra en sån här salva som är bra och jaga bort bakterier och grejer. Ja, gran va. Så, där, då har vi gran här va. Så sa hon till mig så här att, ja men borra ett hål får du själv se va. Hon tror att det finns salva i granen. Hon är rätt rolig liksom så va. Så då borrade jag hål här. Och jag fick Emma som är där. Det är salva. Va? Va? Det är ju kaffe. Kommer det kaffe? Det kommer kaffe ur den här granen. Och kanske det kommer te ur den här. Jag ska kolla. Jag måste stänga av och kolla om det kommer något te.